Vi gråter under fullt lopp.
16.48 in i den andra perioden, så reducerar Byggholm 3-1. Målskytt nummer 24, Mattias Hallqvist. Assisterad av nummer 13, William Blomqvist.
knockout. Oh!
15.43 utökar Göteborg från Berg ledningen till 4-2. Målskytt nummer 22 Dennis Värme, assist nummer 88 Marcus Molin.
Göta fulltaliga. Vi tar en kort paus här efter de här två perioderna, men fortsätter sedan spela till 10 i. Tryck.